this is Descend, and we are right now trying to get in the studio. We are trying to record, but we can't get in. How to get into this building? This is the picturesque countryside of Vinsta. This is Andreas and Raul. Det är grymt fint. Och vad vi gör nu är att vi väntar på att någon mirakulöst ska uppenbara sig och slänga ut en nyckel. Men det verkar inte gå så bra. Här kan man äta lunch på Bilia om man vill. Där kom någonting. Jävlar vad sjukt. En bomb. Ser du? Mirakulöst så kom någonting ut. Vi får se om vi lyckas komma in här. Wing Studio. Guitar Tech Alex. Ja, precis.